Hon är med då på den här bossen. Ja, jag tänkte precis på det. Det var nog det jag healade. Ja, det är någon grej man kan stå i som man blir one shot. Ja. Nej! Herregud. Nu får du säga sånt. Ja, fan all... Du dog ju av den igen här nu. Han vände som att döda, men jag var i trinket. Jag tror man tröttnat på mig. Fan, jag sover nu, det är massor där. Nej. Kom till kanten. Kant, thank you. I need kant again, kant! I need kant again, more kant! Thank you very much. Nej, vi behöver bara ta den här så behöver vi springa iväg. Va? Nej! The fuck? What the fuck, mitt sikte är fel. Nej. Ja, men vad är det här? Man dör ju bara. Knippen. Alltså! Herregud. Om du fattar hur länge den där jäveln jagar mig alltså. Hur nådde yxan där, alltså det... Det fan, det jävla spelet. Det är så många gånger jag hugger med kniven nu. Tre. Sex, va? Nu då. Det är jobbigt att hålla räkning. Ja, men vad fan? Har du tränat på den jävla leken nu? Jag är isklar. Nej. Nej. Last night. Va? Det där kommer man vara så arg för.